allt jag behöver veta står i tidningen. Jag menar, jag behöver inget annat. Så varför ska jag behöva leta på internet? Ja, men allt jag vill veta står inte i tidningen. Alltså, när jag vill ha information så vill jag ha det när jag behöver det. Och dessutom vilken tid som helst på dygnet. Och jag googlar på allt. Allt ifrån bra recept till, ja, vem som var kung i Sverige till exempel, 1670. Och vad är då att googla? Ja, men Google är en sökmotor på internet. Och att googla, det är liksom när man skriver in frågan här, det man vill veta. Och så letar Google blixtsnabbt upp all information som finns på internet om just det här ämnet. Och tänk så bra, om du till exempel står inför ett inköp. Och så vill du veta, vad kan den varan tänkas vara billigast? Vad tycker andra om den här grejen? Eller du kanske ska ut och resa? Då är det ju väldigt praktiskt att ta reda på. Vad är det för klimat just nu? Vad ska jag ha för kläder med mig? Hur ska man bo? Vad äter man bäst? Vilka sevärdheter finns det? Eller så kan man bara ta reda på öppettiderna i järnaffären. Du kanske vill veta hur många helgdagar det är under det här året. Du kanske vill veta när någon har namnsdag. Ja, vad kan man mer tänka sig? Hur många människor bor i Älmhult? Hur lång är Ernst Kirchsteiger? Och två bra tips när du googlar, det är att alltså, välj inte den första träffen du får när du söker, utan bläddra ner lite och ta dig tid. Det kan finnas mycket bättre svar längre ner. Och försök att vara rätt enkel och specifik när du söker. Nu undrade jag ju vem som var kung där i Sverige 1670, så nu skriver jag in det. Ja, Karl den XI, ja. Undrar det gick i matchen mellan Gais och Norrby. Oj! Jävlar, vilken skräll. Vill du lära dig mer om hur man googlar och söker information på internet? Då finns det studieförbund och pensionärsföreningar och digidelcenter som kan utbilda i detta. Så titta efter vad som finns på just din ort.